Hej och välkomna till Sundhult. Idag ska vi ta hand om en grej med den gamla Volvo BM 320 Buster. Vi har ett problem som vi ska lösa med den idag. Det är här vi har problemet. Här saknas en knopp på den här spaken. Den här spaken den är till för att stoppa traktorn, så man drar ut den för när man vill stoppa och stanna motorn. Den här spaken reglerar en hävarm framme vid dieselpumpen som stryper bränsletillförseln till motorn. Men ja, se här saknas en fjäder också, vilket finns med i användarhandboken. Men den finns inte med i verkstadshandboken för traktorn. Så jag vet inte om det ska vara någon där. För att bestämma vilken gänga det är så tar jag hjälp av det här som jag har skaffat på Amazon en gång. Där vi har millimetergänger på ena sidan och tumgänger på andra sidan. Man vet ju aldrig hur det är med en sån här gammal traktor. Men jag tror att det här är bytt någon gång där. Så jag gissar på att det är någon av de här millimetergängerna. Och den här fungerar så att den har så att du kan skruva på som en mutter på ena sidan och sen är den gängar på andra sidan. Så om man vill testa en mutter eller testa en skruv så kan man göra det med den här. Nu är det inte så gott om plats, men jag provar att se om någon av de här kan passa. En M5-mutter passade alldeles perfekt, och så undrar du nu varför jag har skrivit in den här hela vägen. Det är för att jag ska kunna använda den som kontramutter till den knopp eller handtag som jag tänkte att jag skulle kadda fram och skriva ut på 3D-skrivaren. Så nästa steg är att starta Fusion 360. Nu ska det genast säga att jag är ju ingen expert på Fusion 360. CAD har jag gjort lite grann sådär. Men vill man lära sig Fusion 360 bättre så får man väl titta på Mattias kanal Fusion 360 på skånska som ni får leta upp på YouTube. Men jag tänker nog att jag ska klara av det här. Och jag tänkte att jag skulle börja göra en skiss här och rita en rektangel för det här handtaget jag ska göra. Men då är det frågan här, ska jag använda front, att jag tittar på den, eller det kanske är bättre att jag tror jag ångrar mig. Jag vill hellre göra den sett uppifrån det här jag ska skapa. Så om jag byter planet som jag vill lägga min skiss på här till att vara på, vi tar väck den här gamla skissen för den har jag ingen nytta av. Så använder vi toppplanet och så vill jag rita en rektangel här. På det planet så gör vi en skiss på det här. Och så väljer vi rektangel och så vill jag att den ska centreras mot origo i koordinatsystemet x, y, z här. Och så kan vi göra den 12 mm bred eller hög. Och så gör vi den 80 mm lång så. Och nu har vi gjort en skiss och då avslutar vi det. Och det jag vill göra med skissen nu, det är att jag vill få en tjocklek på det här. Och då kan jag använda någonting som heter extrude. Och då kan jag dra upp den här så att det blir som ett block. Och i mitt fall så tänker jag göra ett plastblock. Så vi gör den 12 mm hög också och utgår från det. Sen kanske det hade varit lite snyggare om man tänker sig att du ska dra ut den här. Du tittar på spaken ovanifrån nu och så vill dra emot det. Vad säger vi om vi gör lite rundade kanter på det vi ser här. Som går upp
vi provar att lägga en sån här fill här på kanten och så drar vi in den. Se hur långt ska vi dra in den? Ska vi dra den? Vi kanske ska dra den hela vägen där. Så. Jättebra. Så gör vi tycker jag. Det blir ju 12 mm. Och så gör vi likadant. För vi gör likadant här på andra sidan på den kanten. Så drar vi in det hörnet också. 12 mm, så ser det jättesnyggt ut så. Och nu så behöver vi ha någonstans, liksom, vi hade den här M5-stången som kom, eller den spaken som ska sitta fast i det här. Och då tänker jag mig att vi gör en axel ut, eller vad jag ska kalla det, på det här planet. Vi gör en cirkel ifrån centrum som är, låt oss säga, nu ska vi se, vi gjorde den här 12 mm bred. Kanske vi kan göra den här 11 eller 10. Ska vi testa på att göra den 11 istället? Så 11. Det blir nog bättre. Vi kör den på 10. Så, och den ligger ju alltså ovanpå blocket, på det här blocket som vi ritade nu. Så om jag markerar skissen här, så, och så vrider upp det, så ser ni att det ligger ovanpå, så vi får en hel enhet, en hel plastbit så att säga. Och så gör vi extrude och så gör vi den ungefär, vi gör den 10 mm hög. Så, vet du vad jag kommer att tänka på? Vi kan väl göra lite mjukare kanter här så att det blir mjukt att ta på den. Så om vi rundar den här kanten 1 mm. Så att det blir mjukt och runt och snyggt. Så det blir inte alls dumt. Och så gör vi likadant här på den sidan. Den vill vi också göra en radie på 5 mm. Så en millimeter på den där. Ska se. Nu fick vi med hela kanten på ner där. Hur ser det ut på baksidan om vi gör 1 mm här? Och så vrider vi runt här nu. Och så kollar vi hur ser det ut på... Nej, nu, där fel. Så, hur ser det ut? Nej, titta här. Nu har vi missat här. Då ska vi göra 1 mm här också. På kanterna runt den här ytan. 1 mm. Så nu, kolla vad snyggt det blev. Det är toppen. Men nu har jag glömt en sak här. Jag har skaffat mässingsmuttrar som man kan stoppa i här. Då måste vi göra ett hål för det på den här ytan. Då markerar vi den och så gör vi en skiss på en cirkel i centrum här. Och den ska vara, jag vet inte riktigt vad den ska vara till den här mässingmuttern, men jag hittade ett datablad på liknande mässingsmuttrar som sa att det skulle vara 6, vänta ska vi se här, jag sparade en bild på den här. 6,2 millimeters hål ville de ha på sin typ av mässingsmutter. Vi testar att göra den här 6,2. Och då har vi en liten skiss längst upp på toppen här denna gången. Och om vi markerar den, då vill vi göra extrude. Och då gör vi det negativt, så vi gör ett hål ner i den här. Och så gör vi den 10 mm ner. Men om nu den här M5-axeln skulle gå förbi den här muttern, så tänker jag att vi kanske kunde göra ett litet hål, en liten fördjupning i botten. Så jag markerar botten där för att få ett plan att rita på, och så gör vi en ny cirkel här, och så gör vi den 5,5 millimeter. 5,2 kör vi. Och så gör vi extrude så vi går ner en bit längre ner i det här hålet. Så vi kan lyckas med det. Nu har vi den markerad och så väljer vi extrude. Och så går vi, ska vi se, minus, för vi ska ner djupare, minus 2 millimeter kör vi den. Och så går vi ner där. Så har vi kommit ner. Så vi har lite djupare i mitten. Ja, det var svårt att se. Blev det som jag hade tänkt mig här nu? Lite osäkert. Så om vi kollar här. Om vi går tillbaka här nere, så kan man gå tillbaka och öppna upp skissen igen. Eller den här feature som vi gjorde nu. Men hur ser det? Ja, det står ju minus 2 där i alla fall. Om vi vrider upp den här
biten. Ja, där ser man att vi kommer ner 2 millimeter till om vi tittar liksom igenom där. Så då stämmer det. Då kör vi på det. Så 2 millimeter ner där i mitten så att stången kan passera ner ytterligare en bit här i mitten. Det där blev ju inte alls dumt. Då gör vi så. Vi kanske här, om vi gör en fill här så kan vi göra en liten radie. Så blir det lite mjukare och kanske lite bättre hållfasthet. Så om vi gör en radie där på 1 millimeter som vi gjorde innan runt allt så blir det likadant. Det där blev väl jättesnyggt. Då har vi en sak kvar som jag hade tänkt att vi skulle göra och det är att vi ska skriva stopp här för vi stoppar ju motorn. Ska vi se, om vi tar det här planet, väljer en skiss som är text och så ska vi se här, då kan vi få den centrerad på den här ytan genom att markera de här 2 hörnen så får vi en textbox och så väljer vi att skriva stopp. Och så väljer vi kanske ett annat typ nu. Vi tar Arial Black och så minskar vi storleken lite här till en mer anpassad storlek. Och så centrerar vi den i den textboxen med hjälp av de här. Och då har vi fått så att det står stopp här. Och tanken här nu det är att vi ska göra det här som en egen komponent för att vi ska kunna skriva ut det i en annan färg på en gång. Om vi avslutar den där så ska vi se här om vi kan göra den så att vi får det som en egen komponent. Som en egen bit som sitter liksom i här. Så om vi kan lyckas. Det här är någonting som jag aldrig har gjort innan. Så om vi extruderar den plasten där. Den vanliga plasten med 0,4 millimeter. Ungefär. Det blir nog bra. Och sen så gör vi det här till en egen komponent. Se här hur man gör. Vi provar här. Ja, här har vi. Som vi kan skapa en komponent av. Så där så har vi gjort det till en egen komponent. Och nu vill jag göra en ny komponent för själva texten. Ska vi se hur kan man göra det? Om vi väljer här uppe och så titta, new component. Gör vi så har vi, lägger vi oss och så blir vi en ny komponent. Den kallar vi för text då. Så vi vet att det är texten. Och då kanske vi skulle markera de här. Markerar vi i botten. Och använder oss av det. Och så provar vi här nu. Kan vi göra liksom en skiss av det här. Markera texten i botten. Så här. Gör vi det. Så. Och så provar vi att vrida upp. Och så tänker jag att om vi gör färdigt detta som en skiss nu. Vad händer då? Titta. De är ju där. Då kanske vi kan göra extrude uppåt på 0,4 så att vi fyller det liksom som en egen del. Oj, nu ska vi se vad jag gjorde nu här. Får göra det för... Ska vi se här. Nu har vi markerat alla. Så, och gjort extrude 0,4 upp igen. Så nu är det som en egen komponent. Det är precis så jag hade tänkt mig att det skulle vara. Kan vi byta namn på den här på något sätt här? Ska se. Och då kallar vi den för knoppen. Kallar vi det för knopp. Det är så blir bra. Och sedan, nu är vi ju klara här. Kan man ju välja att se bara de olika komponenterna och så stänga av och se komponenterna. Och så kan vi titta på hela alltet som det blir ihop. Så, perfekt. Nu skulle jag vilja exportera den här tänker jag. Som en STL-fil. Se här, det har jag aldrig gjort heller. Får vi se vad som står här. Så väljer vi att göra. Och så, man skulle kanske kunna ta det formatet. Men det har aldrig provat att importera. Så vi provar en STL här i alla fall.
att exportera den som en STL-fil som jag kan ta in sedan i någonting som kallar för slice. Då måste vi markera vad det är vi vill exportera också. Vi vill exportera allt och så sparar vi den så, ja. Bara spara den. Så har vi den sparad där nu. Perfekt. Precis som vi vill. Nästa steg det är att ta in det i Bambu Studio, för vi vill att det ska gå att skriva ut det här. Och då gör jag enkelt för mig att ta och bara dra in den här. Alltid spännande med nya saker som man inte har gjort tidigare. Det där ser inte helt rätt ut, och då ska man kunna dela upp den här till objekt. Kanske inte. Det där blev ju konstigt. Om vi ångrar det, och nu fick vi inte dela upp den till parts. Varför fick vi inte det? Har vi förstört något? Om vi tar ångra ytterligare ett steg då. Så plocka väck den och så dra in den på nytt. Får vi se här. Får jag göra till parts? Nu fick jag göra till parts. Och då ser man ju att bokstäverna kom fram där i alla fall. Se om vi kan hitta dem under objekt. Nu finns det en massa olika objekt här. Där är bokstäverna. Och där är hela den. Nu skulle jag vilja att den är röd. Nu är alla ettor här, och det beror på att då väljer den första rullen av de 4 som jag har i det som är AMS. Man kan ha 4 rullar inmatade samtidigt i skrivaren. Och nu är det vit, svart, grön och röd. Och den där hade jag tänkt mig skulle vara röd. Kan vi göra den röd? Titta! Nu blev det som jag hade tänkt mig. Så förutom att jag hade tänkt mig att den skulle stå med den här biten neråt när man ska skriva ut den. Och då ska vi rotera den runt den röda axeln. Så jag gör så här för att få lätt att det blir exakt rätt. Titta, så där. Och nu ser det rätt ut, så ligger den mitt på den plattan. Det jag ska göra nu det är att göra slice för att skiva upp den här då i massa små delar. De här vita och röda här i bakänden, det är bara till för att den ska kunna hålla koll på utskriften. Titta. Precis så kan man se hur den kommer att skriva ut den. Men det ser ut som jag har tänkt mig där i alla fall. Och då kan vi skicka den till skrivaren här nu då. Genom att bara trycka på sänd, och så ska skrivaren börja skriva ut den. Så får vi se om det kommer. Ladda ner. Titta! Det ser ut som det gick bra att ladda ner den. Hur lång tid kommer det att ta att skriva ut den då? Får vi se. 29 minuter. Ja, vi får väl se vad som har hänt om en halvtimme då.
Så nu skrivaren snart klar. Det behövdes ingen support. Det funderade jag på när jag skulle slice upp den. Ibland så bör man göra support om skrivaren ska skriva som i tomma luften. Då behöver man ha extra ben som man kan bryta loss sedan. För annars så kan inte skrivaren skriva om det lutar för mycket och så. Det måste ju finnas något annat material att skriva emot. Men det behövdes inte i det här fallet. Sån här support kan man bryta loss precis som man ska kunna bryta loss den här från bädden om den bara vill komma loss. Så. Kolla, röd och vit på en gång. Och nu ska jag göra någonting som jag aldrig har gjort tidigare heller. Och det är att smälta in en mässingsskruv. Och då ska man använda lödkolven och ha ungefär den temperaturen som plasten hade när vi skrev ut. 220 grader där någonstans. Och så får lödkolven bli tillräckligt varm så att vi kan värma mässingsskruven och pressa ner den i vår knopp här. Och det är en sån här mässingsskruv med räfflade kanter så att den ska sitta kvar. Och så sätter man den i hålet, sätter lödkolven på och så trycker man ner den här. Jag tror att det här hålet kan vara för litet. Och det är i alla fall lagom högt, det ser jag här. Men diametern på hålet var nog lite i minsta lag. Det skulle nog varit större. Men man lär sig. Man får prova och se hur det fungerar. Och nu tror jag nog att lödkolven är tillräckligt varm så vi kan prova. Nu ska vi se. Hålet är alldeles för litet. Alltså det ska ju gå ner i alla fall den plana delen. Det här blir nog inte så lätt. Håller den där, akta fingrarna och så värmer vi på och trycker ner. Så det tar emot ordentligt. Det är alldeles för lite i det här hålet. Så nackdelen med en spetsig kolv är att den kilar fast mässen. Ska vi se om vi kan vrida lite när vi tar ner den så kanske... Titta! Det lossar. Vi fortsätter i alla fall. Det här är ju en prototyp. Man måste prova för att lära sig. Det börjar bukta ut. Och så ska vi inte ha ner den hela vägen utan jag ska vända det om när det är lite kvar och trycka den mot bordet så att den hamnar precis jäms med. Se här. Där kanske, ja där tar vi den. Och så vänder vi den snabbt och trycker ner den så att mässingsskruven hamnar precis kant i kant med plasten. Se, ja, ser bra ut. Men den blev ju deformerad i plasten där det hålet var alldeles för litet. Men vad kan man begära för en första prototyp? Det är bara att prova den ut i traktorn och se om den fungerar. Då är sanningens ögonblick här och får se om gängerna passar här då. Det verkar som det fungerar. Det går hur smidigt som helst och vrida på den här ju. Ska vi se här hur långt vi kan vrida på den. Bara gå lite trögt. Nej, så kan vi inte ha det. Den är ju upp och ner. Prova lite till. Nej, det var nog för mycket. Så någonting får det vara. Och så tänker jag mig att vi tar kontramuttern. Den muttern som jag skrev på helt och hållet innan. Och så skruvar jag ut den mot den här knoppen. Och det gör jag för att jag tänker att två muttrar ihop som trycks ihop mycket, det låser varandra. Så att inte den här knoppen ska lossna ifrån spaken den här gången. Så återstår det att se om det håller att dra i den och hur den klarar miljön och så. Lite till kan jag dra den. Nu sitter den. Så vi ser. In går bra. Ut. Ja, det är helt suveränt. Vad snyggt. Vi har en stoppknapp på traktorn. Och vill du veta mer om vår 3D-skrivare och varför vi valde den så får du titta på den här filmen som vi släppte för ett tag sedan.